Du har ju full saft där uppifrån, så du har i alla fall så du hoppar ner till asfalten. Annars är det chicken rice. Chicken rice tycker jag inte om, för att ja, den första döden vinner, som jag säger. Det gäller att våga lite, annars vinner man aldrig i livet. Gol, gol, gol! Ah!